Er du klar? Ja. Small! Vera, Vera. Oh, det är så klickat. Klickat. Hörru, ni ska gissa vilket land det är. Här är det party. Här går det bil till. Jag hade en bongång. Och sen gick jag hat i. Okej, rätt. Vi måste vara snabba. Kom, Eddie. Jag tänker på bilen. Åh, oh, han är så snygg. Ja. Hallå, där kommer.